Hej, välkomna till Super Mario Galaxy! I förhållande till så besegrade vi Bowser då i sista galaxen. Och ja, idag ska vi gå tillbaks in i våran fil här då och påbörja kometstjärnan då, eller ja, de lila kometstjärnorna. Welcome back, and you would return eventually. Please look down at your feet. Jajamän. 15 står det, om jag inte ser helt fel. This number you see represents the number of power stars you need to access another world. Whether you succeed or fail, just attempting the challenge will show something about your character. Precis. Så, ja, vi ska ta lite Purple Comets helt enkelt. Vi har ett brev här, jag vet inte riktigt vad. Ja, det är en sån här Peach, ett Peach-brev. Så vi kan ta 5 one-ups. Inte för att jag tror att vi kommer dö 5 gånger, men ja, det är väl bra att ha, tänker jag. Så ja, jag tänker att vi ska börja med The Terrace. Och ta oss uppåt helt enkelt till The Fountain, The Kitchen, The Bedroom är det väl efter det. Men ja, idag blir det nog bara... ja, jag vet faktiskt inte, vi får se. Men vi börjar med Good Egg Galaxy i alla fall. Här har vi en Purple Comet. Det kommer ju finnas en Purple Comet i varje, vad ska man säga, varje riktig bana. Varje bana som har 3 stjärnor från början. Och ja, det här är ju en av dem. Så Purple Coin Omelette. Japp. Så om ni inte vet vad det här är, så är det typ en, ja, vad ska man säga, man ska ta 100 coins inom en tidsperiod, va? Eller? Nej, det är inte alls. Eller jo, ibland kan det vara det. Just denna, jag tror inte man har någon tidsgräns här så. Collect 100 purple coins to make something neat happen. Ja, men då gör vi väl det då. Och ja, just denna stjärna är ganska speciell. De liksom leder en igenom hela, hela, ja men alla purple coins egentligen. Så nu har vi tagit 15, ja, då blir det 85 kvar. Och ja, det är egentligen ganska lätt att göra här. Man ska bara gå igenom alla planeter typ. Inget konstigt. Men ja, ni kanske har märkt att jag har varit borta ett tag från YouTube. Senaste videon som kom ut var väl... vad var det? Det var väl It Takes Two-slutet, va? Del 7 där. Den kom väl för 2 veckor sedan kanske? Ja, vad ska jag säga till mitt försvar? Det har varit mycket skolarbete och så, och sen har vi inte riktigt haft motivationen att spela in daily. Och sen är jag lite sån att om inte jag spelar in daily, jag har svårt att liksom säga, ja, nu kör vi några dagar i veckan här, utan då väntar jag hellre tills jag kan köra fullt ut liksom. Jag har haft lite, ja, inte jättemycket, men jag har varit lite sjuk. Ibland så, och lite ont i halsen så. Men ja, det har varit som det är, eller det har varit som det var. Och ja, nu ska jag försöka köra fullt ut, är väl planen. Det är inte jättemycket kvar i skolan så. Det är väl några uppgifter så det borde kunna lösa. Men ja, nu har vi 90 coins. Jag vet inte riktigt vad de sista är. Jag tycker att jag har varit överallt nu. Denna vet jag inte om jag har använt. Nej, det hade jag inte. Precis. Där har vi 100 purple coins. Skönt. Ja, då tar vi väl stjärnan då. Vad kan den vara? Jag tror inte den är på denna galaxen. Jag tror den är på nästa, va? Där nere är den ju. Är det dit vi kommer nu, eller? Ja. Jajamän. Ja, just det, i första planeten. Ja, då tar vi stjärnan. Så där. Så det var första Purple Comet-stjärnan då. Och den gick ju ganska snabbt, men som sagt, det här är en av de lättare Purple Coins-kometerna. Det kommer bara bli svårare från och med nu. Vilket är ganska logiskt egentligen. Men vi gör så där, och så ska vi se om vi har någon mer här nu. Det har vi faktiskt. Honey Hive Galaxy. Så ja, vi gick alltså från den lättaste till
Ja, jag vill inte säga att den här är den svåraste, men den är ganska mycket svårare i alla fall än den förra. Det kan man absolut säga. Det är Honey Hives Purple Coins. Japp. Yep. Och det här är väl lite mer av en... Ja, alltså om ni har kört Mario 64 så finns ju liknande missions där. Eller, ja, varje bana har ju ett mission att man ska ta 100 coins. Och då är det egentligen att... Ja, du får ta vilka coins du vill, men här är det ju... Ja, egentligen samma koncept fast du måste ta, ja, de här coinsen då. Det finns bara ett visst antal med, ja, 100 då. Men ja, det är lite mer att du får utforska lite som du vill liksom. Ingen väg du måste ta specifikt, utan det är bara att köra på. Och här, de här brukar vara lite jobbiga. Jag tror att den bästa strategin är att göra en triple jump. Det gick inte riktigt. Antingen gör man ju det, eller så glider man ner. Jag brukar tycka att triple jumpen är lite lättare, men nu klarar jag inte den av någon anledning. Kom igen nu. Så kanske? Ja, nu missar vi en, men jag tycker att den borde vi ändå kunna pricka sen liksom, utan några problem. Oho, det här var lite läskigt. Det hade kunnat sluta dåligt här. Okej. Mhm. Så, ja, det är väl bara utforska egentligen. Inget konstigt. Vi ska ta alla coins. Det är väldigt... ett väldigt enkelt mål. Men kan ju bli lite svårt att utföra det. Jag vet inte. Är något här bakom? Nope. Så, ja. Det här är nog en... Ja, en av de svårare skulle jag säga. För det finns mycket coins som är liksom... Ja, här har vi en coin. Det kan vara svårt att missa, antar jag. Men jag vet ju att den är där liksom så... det... Gör ju inte så mycket, men det finns vissa coins som kan vara lite bekymmersamma att hitta. Typ, ja, vi ska se, jag tror det finns någon här borta, va? Ja, men typ två här bakom. Ja, inte ett svårt kanske. Men, ja, det, vi kommer märka att, att det finns vissa som är lite, ja, typ denna bakom en stenvägg. Ja, lite så. Men vi ska se, vart ska vi gå nu? Oj, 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 nu tar vi lugnt här. Så. Jag tror vi ska gå bort hit. Och åka med Anna kanske. Kom igen. Så där. Och så gör vi så här. Och boom. Kom igen. Så igen. Nu är frågan, ska vi ta Anna direkt nu då? Det tycker jag vi gör. Så ja. Det är klart, det är mycket lättare att ta en av de här än att försöka liksom slida ner på alla tre samtidigt. Det kan vara lite svårt ibland, men det gick ju bra nu. Så där. Okidoki. Då gör väl så att vi tar resten av coinsen här då. Vi ska se, är det något? Ja, precis, det här. Det är verkligen coins överallt, men det är bara att leta. Och det jobbiga här egentligen, för visst, ja, det är lite svårt att hitta coinsen, men skulle man dö medan man hittar coinsen? Ja, det är inte kul. Jag kan ju säga att Tare gjorde det under vårt race, när han hade typ 96 coins kanske. Ja, det är speciellt när det är race liksom. Det är ju inte kul alltså. Men ja, jag ska försöka att inte dö. Det vore väldigt jobbigt. Men, ja, jag är ju pro. Jag vann ju racet. Spoilers om ni inte har sett racet, men... Ja, så där borde jag kunna lösa. Här har vi en bro. Det var ju coolt. Bro. Boom. Ännu mer coins. En billboard också. Säger det något nytt, eller? Yep, it's me, the famous billboard. If you want to climb this wall, you'd better listen up. Ja, jag tror jag läste det tidigare. Jag vet hur man gör en wall kick. Frågan är, eller sa de wall jump eller wall kick där? Jag vet inte. De brukar ju variera lite i Mario-spelen. Det är väl i 3D-spelen är det wall kick. I 2D-spelen är det väl wall jump oftast, tror jag. Fast jag tror inte det stämmer hela tiden, men... Ja, nästan hela tiden. Vi ska se, här har vi en coin. Lite svår att se kanske. Ja, jag ser en coin där nere ungefär. Ja, den är rolig den. Vi gör väl så då. Två coins här uppe. Och det dumma här är att man ser inte riktigt. Ja, där har vi tre coins till exempel. Där har vi en till.
Ja, det är väl det egentligen. Det gäller bara att inte dö här, för det vore inte roligt. Vi ska se, så här kanske. Och så gör vi en liten... Wow! Ja, det funkar väl. Så kanske. Smidigt. Då droppar vi ner här då. Så har vi lite fler coins. Och de här coinsen vill man inte heller missa, för då måste man gå runt hela vägen igen. Så där, 72 coins. Helt okej. Okay. Droppar vi väl ner här. Oh, de här vill man inte heller missa. Wow, det där var väldigt läskigt. Jag funderar bara på, vad gör den här? Är det att han... kommer man... Ah, mm. Kul. Det var verkligen det jag ville. Ja, då får vi... Fick lite starbis i alla fall, det är helt trevligt. Men vi kommer behöva gå runt hela vägen igen. Oh, jag missade 2 coins här. Det är tur att jag såg dem nu. För det blir ju lätt så att man har 2 coins kvar sen på slutet. Och så har man ingen aning om vad de är. Nu såg jag ju dem, så det var ju på sätt och vis tur att jag använde röret innan. Annars hade jag behövt leta, troligtvis. Men ja, vi sticker väl tillbaks. Ingen idé att klippa direkt, för det är ju här uppe liksom. Vi ska se, vi gör bara en triple jump. Sådär. Oj, gick nästan. Så kanske. Nu ska vi se, då droppar vi ner här. Inga bekymmer. Vi skulle nästan kunna göra sådär. Oj, oh, titta vilka pro strats. Wow, vad glider Mario. Wow, wow, wow. Så. Okidoki, triple jump. Sådär. Mm-hmm. Ja, det var här Tare dog, om jag inte helt fel. Han råkade hoppa i honungen här, och då kommer man inte långt alltså. Det är väldigt segt, den här honungen. Men ja, där har vi dem. En one-up också. Vi kan väl ta den. Då har vi 10 liv. Och nu har vi alltså 10 coins kvar. Det vore extremt jobbigt om vi dog här nu, så jag tänker försöka att inte dö helt enkelt. Sådär. Där klarar vi det. Men det är klart, jag förstår ju ändå att han dog där, för jag menar, det är race. Han låg under. Ja, man... inte så att man vill ta det för lugnt liksom, men samtidigt... Hade han tagit lite längre tid på sig, så ja, kanske han hade vunnit racet. Vem vet. Fast nej, jag tror jag vann ganska stort till slut där, så... Jag vet inte om det hade påverkat egentligen. Men okej, okay, hur ska vi göra nu? Jag tror att vi ska... ja... Jag har lite svårt att veta hur vi ska ta oss upp till resten av coinsen, men jag tror att man ska typ gå upp på samma ställe egentligen och... oj, nu trillar jag ner. Men jag tror vi ska göra ungefär samma sak, fast åt andra hållet. Typ, ja, triple jump up hit nu. Så... Och bara droppa ner här egentligen, va? Kan man det? Det går väl, tänker jag. Ja, varför inte? Inte säker på att det är så man ska göra, men... det funkar ju, tänker jag. Så varför inte? Där hade vi en coin. Här har vi en jobbig coin som ligger själv sådär. Det är, intressant. Så gör vi så. Och nu gäller det att ta lugnt här. 98, 99, snälla, låt det vara en coin här uppe nu. Nej, kommer jag inte upp dit? En triple jump borde väl göra susen, va? Ja, det ser inte så himla bra ut just nu. Oh, det ser inte bra ut alls. Går det här verkligen? Ja, det är mycket tveksamt alltså. Vad är det ens en coin där uppe? Oh, vänta, gjorde jag bort mig nu? Nej, jag tror jag hoppar ner i svarta hålet. Men, jaha. Det är ju... Ja, den tar... Nej, den hjälper inte. Men, jag antar att den är där uppe, men jag är inte helt säker alltså. Det kan vara så att den inte är där uppe. Och det vore ju jobbigt. Vi ska se. Vad händer om jag bara droppar ner här? Den är inte här. Ja, då kan jag berätta för er att vi har ett problem. Jaha.
Då har vi alltså missat en enda coin. Ja, det är ju inte jättekul. Jag funderar bara på om den är typ i en sån här, men det tror jag inte att den kan vara faktiskt. Det vore väldigt orimligt. Men ja, nu blir det jobbigt här. Brö. Där är den. Här. Då är frågan, kan vi ta oss upp dit på något sätt? Alltså jag för mig att man ska kunna ta sig upp dit, alltså ta sig upp dit på något annat sätt, något lättare sätt. Kan vara det här röret? Absolut inte. Kan det vara, nej, det här röret var det inte, elva. Nej, nu är vi uppe här igen. Ja, då får vi gå runt. Okej, nu ska vi se då. Då borde vi bara kunna hoppa ner här, va? Oh, det där var lite läskigt när man inte såg någonting. Ja. Så där. Där har vi den till slut. Mm. Det blev lite svårare än vad jag trodde. Jag hade för mig att det här brukar gå ganska bra nu för tiden, men nej, även jag kan ju göra misstag ibland, så är det. Även om jag har kört den här stjärnan kanske 8 gånger eller någonting, jag vet inte. Väldigt många gånger i alla fall. Men ja, så kan det gå. Vi fick den i alla fall. Det är väl bra. Så där, 107 stjärnor, och jag tänker att vi fortsätter med The Fountain också faktiskt, för vi är väl klara här nu, va? Mm. Vi är faktiskt helt klara med hela Terrace. Det är ändå någonting. Så nu är det dags att gå vidare då till nästa dom, som sagt. The Fountain. Eller fontänen, kanske man kan kalla den. Antar jag. Mm. Vi fick rätt mycket Starbits över ändå, alltså. 2400. Det var, ja, hellre 2400 för mycket än för lite, tänker jag. Men ja, Battle Rock Galaxy. Också en av de svårare faktiskt. Har jag för mig. Om jag tänker på rätt stjärna nu. Jag är inte helt säker på det. Vi får se. Vad är det för Purple Comet? Purple Coins on the Battle Rock. Jo, men jag tror att det är den jag tänker på. Jajamän. Nej, det var inte alls det. Jag tänkte på en annan. Den här är, ja, den är också lite svår. I och med att det är en autoscroller liksom. Om man missar en coin, ja, då är det reset som gäller. Man kan liksom inte gå tillbaka och hämta en coin, utan man har ju ett försök på sig. Så det gör ju det lite svårare, men det här ska gå galant, tycker jag. Det är bara att ta det lugnt. Men inte för lugnt, för då kanske man missar något. Ja. Så där. Easy peasy. Just det, man kommer behöva gå under här med. Det kan ju ställa till det lite, så att säga. Men inte idag. Inte nu. Okej, här var det väldigt mycket coins. Oj, oj, oj. Titta vad mycket coins. Oj, nej, nej, nej. Nu ska vi inte ställa till det här någonting. Ohoho. Så där har vi lite mer HP med. Det är väl inte fel. Det här är alltid jobbigt när man är under den. För då är det weird controls då. Alltså man typ går nästan inverterat, men inte riktigt, men det blir ju skumt i alla fall. Ja, vi klarar i alla fall så. Och så. Över här. Har vi 84 coins. Det går ganska bra ändå. Så där försökte de baita genom att gå ner med coinsen liksom. Men man ska ändå vara på övre sidan så här. Och där, nej, där klarar vi det. Gött. Ja, men det gick väl bra. Kan vi göra så? Oh, det kunde vi faktiskt. Har något att säga eller? Hey, hey, very nice. Det var faktiskt väldigt trevligt. Eller very nice. Ja. Härligt. First try. Och då har vi ju en sån här stjärna kvar i The Fountain, tror jag. Eller kan det vara två? Det kan mycket väl vara två faktiskt. Jag blir lite osäker. Vi får kolla. Det är ju den. Och sen är det... Nej, det är inget mer. Okej.
Då kör vi Space Junk Galaxy. Vi hinner ju med rätt många här nu på ett avsnitt. Det trodde jag nog inte, men det är väl gött. Då ska vi se. Purple Coin Spacewalk. Ja, oh, just det, jag vet. Eller jag tror jag vet vilken det här är. Ja, precis. Det här är en väldigt snabb. Jag tror till och med vi kan börja på nästa komet faktiskt. Eller nästa dome. Det känns ju nästan så. Jag menar, varför inte? Det här är ändå en väldigt kort, 2 minuter. Ja. Det löser ju nog på 1 minut skulle jag tro. Nej, kanske inte. I och med att tiden går ner också när man har tagit alla coins med. Det gör ju att det tar lite mer tid liksom. Wow, nu blev jag baitad där ju. Det viktigaste är att man liksom longjumpar till coinsen skulle jag säga. För då vet du att där finns det mark liksom. Så det är ju rätt smart. Nu ska vi se här. Oj. Oj, oj, oj. Nu kör vi Mario. Okej, nu ska vi se. 70 har vi nu. Där har vi lite coins. 80 coins har vi nu. Har jag missat någonting här borta nu? Tror inte det. Oh, det var här borta. Oj. Ja, det där var faktiskt väldigt klantigt, måste jag säga. Det känns som att jag borde ha en lite bättre plan för det här. För nu sprang jag bara liksom runt här. Det är inte jättesmart. Jag borde ju liksom ta ut dem systematiskt istället. Det känns väl smartare. Nu gör jag dock samma sak som jag gjorde förra gången, men ja, nu kör vi. Nu går rundan här. Vi tar dem i det yttre lagret först liksom. Vi går runt här så. Eller ja, på toppen liksom. Så där. Det var väl den sista tror jag, va? Jajamän. Då går vi ner. Så går vi bort hit nu. Det borde finnas en till där borta. Jajamän. Nu har vi 90 coins. Oj, oj, oj. Det här var lite läskigt. Nu så. Nu har vi alla 100. Och då går tiden fortfarande. Jajamän, det gör den. Men det är inga problem för oss. Vi klarar det på 48 sekunder faktiskt. Mm, helt okej. Mm, 25 minuter har gått på videon ungefär. Men jag tänker att... ja, vi kanske ändå ska avsluta det faktiskt. Kanske får räcka det. Fast det vore ju nice att få 110 stjärnor, men... ja, jag är lite osäker alltså. Vi tar avsluta. Faktiskt. Nu har vi ändå gjort 2 domes. Det är mer än vad jag trodde faktiskt. Men det är klart, de är ganska snabba nu i början. Men ja, tack så mycket för att ni kollat. I nästa avsnitt så ska vi gå vidare till nästa dom som är The Kitchen. Och ja, vi ska väl ta... Jag tror att det är 3 Purple Comets där. Antingen 3 eller 2. Men ja, det får vi se då helt enkelt. Så ja, om ni gillar videon så ber ni en like. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej då!